Jag heter Miljana Malmberg och jag är legitimerad audionom vid Hörselverksamheten, Habilitering och hälsa och även doktorand vid Sahlgrenska akademin Göteborgs universitet. Jag har alltid varit väldigt nyfiken av mig och tycker att det är väldigt intressant med forskning och tycker att det är kul att kunna ställa frågor och stanna upp i och försöka besvara mina frågor. Det finns ju bara fördelar med det, att liksom hålla sig ajour och hålla sig till verkligheten och vara på plats på klinik och träffa patienterna. Sen tycker jag att båda delarna är väldigt roliga. Jag älskar att jobba med patienter och tycker att det ger mig ganska mycket. Just i mina studier så har vi deltagare som är hörapparatanvändare. För man har sett att det finns väldigt många hörapparatanvändare som trots sina hjälpmedel upplever kvarstående problem. Och då har vi inkluderat hörapparatanvändarna i studierna och testat olika interventioner för att se om vi kan minska de här hörselproblemen. Och det har vi testat med till exempel två olika RCT som det heter, randomiserade kontrollerade studier som har tillämpats på klinik. Och det innebär att man har två olika grupper, en studiegrupp och en kontrollgrupp, där studiegruppen får ta del av ett visst program och kontrollgruppen inte får det, i syfte att minska kvarstående problem. Och det har visat sig vara positivt. Min första studie, där fick själva studiegruppen då, så att säga, ett program att följa i 5 veckor, och det följdes upp med hjälp av telefon. Så det blir någon sorts rehabilitering på distans. Och där har det visat sig vara väldigt positivt med den här telefonuppföljningen. Och det betonar ju också vikten av att just själva audionomen behövs för att det här resultatet ska åstadkommas, eller för att det ska bli positivt. Och även i min andra studie då förlade vi hela programmet på internet och använde oss av en webbsida som patienterna hade tillgång till och hade kontakt med audionomen via webbsidan, men även per telefon. Och det visade sig också vara positivt, både att använda internet som ett verktyg men även att tillämpa programmet via internet. Det visade sig att patienterna ökade sina kommunikationsstrategier till exempel, vilket är ett välkänt ord inom audiologi. Och även minskade sina hörselproblem.